Det är att jag ska levela upp till level 41. Jag hittade en Pokémon nu som jag har fångat väldigt mycket off-cam. I alla dessa förbaskade humlor och getingar. För de kan ju komma och sticka en liksom helt utan anledning. Så det är väl det som är minus med våren och sommaren. Det här kan nog vara en ganska bra raid-Pokémon då. Oh, jag fick ett Great Frog. Kändes att jag hade en mygga här. Kan jag väl inte redan ha. Jag vet att med 10 km steg, då är det 6,7 km man behöver gå. Idag har jag ett mål med den här videon. Det är att jag ska levla till level 41. Och det kommer jag faktiskt att göra idag. För det är typ bara 1000 XP kvar jag behöver. Så det räcker att jag bara fångar en Pokémon. Så det är dagens huvudmål idag. Varför säger jag alltid mål? Det låter som ett McDonalds-mål, ett Happy Meal. Men det är liksom målet idag jag ska göra. Jag tror faktiskt att det bara kommer räcka med den första fångsten för dagen. För att jag ska kunna dinga 41. Jag har en Swablu här då. 185 på sån här daylinsen. Då har jag tagit ungefär, när var det jag levelade upp till level 40? Det var i maj förra året. Så det har gått nästan ett år då. Två dagars drygt då. Jajamän. Level 41. Det tackar vi för. Fick vi där. Det var väldigt mycket saker då vi fick då. Det brukar det ju vara när man levelar upp. Oh, det här är lite roligt. Här kan man se hur mycket jag gjorde på level 40 då. Så fångade jag över 4800 Pokémon. Och 168 raids. Och 2363 Foxer. Spinnar vi. Och nu är det 7,5 miljoner XP jag behöver samla ihop. Och vad ska jag göra? Jag ska evolva massa IVs. Använda 15 evolva item. Make 3 excellent throw. Det är inte så svårt om man väl kan det. Och sen använda så 200 bärs för att fånga Pokémon. Så nu kommer det nog ta lite längre tid att bli level 42 då. För det tog ju nästan ett år nu. Då har jag kommit fram till Byllås Park då. Och här ska jag fortsätta den här Pokémon-vloggen. För jag började ju borta vid fotbollsplanen. Det brukar hända att jag gör det ibland. Men nu ska jag leta efter lite fler Pokémon här och då i parken. Jag har ett uppdrag att jag ska göra, eller två uppdrag att jag ska göra 3 excellent throw. Den här brukar faktiskt vara ganska lätt att göra det på. Oftast i alla fall. Jag kan ju försöka. Håller in ringen för den ska bli så liten som möjligt. Nära. Det är oftast lättare att göra det när jag inte spelar in. Jag försöker igen. Gud vad han ska fortsa hästen. Det blev ett nice roll. Jag gör det nog hellre när jag inte spelar in. Det blev när jag körde off-cam istället. Mycket jag fick på level 41 nu. Här, pipperfågeln. Eller, kanske inte var så jättemycket. Det var ju 20 pokébollar, en vettare inkubator så jag kan använda 3 gånger lite potions och hallon och så. Men jag vet att för att levla till level från 49 till 50 så kommer man behöva göra 999 excellent throws. Och vi får se, och det kommer ta väldigt lång tid. Så det är liksom ingenting jag fokuserar på nu. Medan jag ändå håller på så kan jag evolva fram en ny Pokémon. Jag vet vilken jag ska börja med. Den här som jag har som min buddy. Den heter Squirtybug. Här har vi den då. Och det här är vet du, den trestegs evolv. Så när jag har evolvat den här nu så kommer det bli att jag evolvar den igen då. Och då kommer jag behöva, om det är typ 100 godisar. Så kolla. Jag kommer sagt till min andra som är Pokémon-vloggen så har jag en del nya så jag kan evolva fram för lager. Men jag gör liksom inte alla samtidigt. Utan det blir några gånger. Jag tänkte att jag får typ 2, kanske idag, 3 stycken. Vi får se. En ny Pokédex. Swepa heter den här då. Ja, det är 100 godisar som krävs då. Jag får evolva den igen då.
som en slags fjäril. Jag fortsätter faktiskt att ha den som buddy. Här hade vi en sunken. 13 i combat power. Så blev det här nog en enkel match. Jag tror att jag ens kommer behöva... Eller jag kommer inte ens behöva använda ett growthbow på den. Eller? Jag fick den på första. Menas problemet. Och här är det att jag ska make 3 extra throw. Men eftersom att det här inte är sådär timed uppdrag, då har jag ingen brådska med det. Eftersom att vissa av uppdragen kan ju vara sådär tajmade, att de slutar efter en viss tid, alltså bara håller på i typ 4 dagar. Men på special, då kan man ju göra liksom såklart den i sin egna takt, vilket jag tycker är bra. Jag hittade en Pokémon nu som jag har fångat väldigt mycket off-cam, men inte när jag liksom spelar in. En Fomatis då. Pokémon har ju så himla roliga namn. Det är ju så det är. Pokémon är ju från Japan. Då blir det ju lite roliga namn. Jaså, den hoppar ut. Jag tycker ju inte använda det goda rätt på den här. Den saken är ju så klar. Nice throw. Ja, det är väldigt härligt väder ute nu. Sommarväder typ. Men jag kan ju vara ute nu. 17-18 grader. Den här kan jag ju evolva. Jag vet att jag har några fler sådana. Så det tänker jag att jag skulle kunna göra. Men om en stund då. Det enda som blir väldigt tråkigt när det blir vår och sommar är alla dessa förbaskade humlor och getingar. Framförallt getingar. För de kan ju komma och sticka en liksom helt utan anledning att kolla den personen. Den ska vi sticka i arslet. Så det är väl det som är minus med våren och sommaren. Annars är ju det den bästa årstiden. För då kan man ju liksom bada och vara ute med och spela Pokémon Go. Och även åka till Liseberg och cykla och så. Och myggar får jag inte tala om det. Det är också det negativaste med sommaren. Andra Pokémonen nu då så jag ska evolva som blir ny för mig. Och det blir en sån här Fomantins då. Men det här blir en trestjärnig, så den är lite bättre än den som jag fångade. Så nivå. Det som är bra nu är att det är soligt ute. Och det behövde det vara för att kunna evolva den här. Annars kan man inte göra det. För vissa Pokémon är så här att man kan bara evolva den när det är dagsljus ute. Och vissa kan man bara evolva när det är soligt ute. Två nya då. Ja, så rätt fin ut. Lurantis då. Är det en Pokémon som kan luras mycket? Ja, det är riktigt. Här har vi en Aron i alla fall. Det kommer jag ihåg när jag tog den här på Pokémon Go Fest 2021. Då fick jag den som shiny. Och då var det 2 stycken jag fångade. Ja, Go Fest är ett roligt event som brukar vara på sommaren. Jag har spelat på, vet du, det kan vara typ 2 stycken. Nej, 3. Jag började köra första 2020 och sen 2021 och 2022. Så i år blir det 4:e då. Jag passar på att ta alla Pokémonen lika gärna. Och Natu då. Eller jag vet inte hur man uttalar om man säger Skato eller Natu. Ibland är det lite svårt hur man ska veta hur man uttalar Pokémon-ämnen. Ja, men det kan inte vara något annat. Det kan inte vara något annat än NATO. Men jag vet att utvecklingen på den har något. Kände sig att jag hade mygga här. Kan jag väl inte redan ha. Nej, men utvecklingen på NATO uttalar man nog exit någonting. Och nu under flera månaders tid också så har jag samlat upp till en massa Pokécoins och så. Som man får när man lägger in Pokémon i gym. Och att de är där i typ 8,5-9 timmar. Så mycket man ju få 50 coins. Jag har samlat upp då 2873 coins då. Och jag har tänkt att bättre köpa den här boxen. Men jag ska inte göra det idag, jag ska bara visa den. Och då får man 10 super incubators. Och 12 stycken, inte lucky, utan vanliga vanliga ägg incubators. Och ett lucky ägg och en starfish. Så det innebär att jag kommer ha totalt 22 stycken ägg incubators då.
För då kan jag kläcka massa ägg åt gången. För med super incubators, då kläcker man ju en ägg, är det var fjärde, nej, en fjärde distans av hastigheten, alltså den vanliga. Jag kommer inte riktigt ihåg hur det är. Nej, men jag vet att med 10 km ägg, då är det 6,7 km man behöver gå. Dags att det är att vara fram en till Pokémon då. Det blir den tredje då. Ska jag ta då? Kenny Wolf. En ny då. Kanske den här? Nej, det gick inte. Amura kan man bara evolva på kvällen när det är mörkt ute. Ah, ja, då får jag göra det när jag inte spelar in då. Ska jag ta då? Den här. Brionin, eller hur man nu uttalar det. Den tar vi. Den här har jag typ tagit över 1,5 år att evolva. Eller så liksom samla upp godisar. För ibland har de inte spånat lika mycket. Det ser ju rätt roligt ut. Mewtwo Pokédex. 3 stycken nu då. Det är jag nöjd med faktiskt. Primarina då. Det kan bli som mest i... power up, eller det kommer ett power. Och hade just det. Nästan 3500 kan jag veta det blir. Det här kan nog vara en ganska bra raid Pokémon då. Om jag hade maxat den. Men det kan jag inte göra just nu. Jag har inte tillräckligt med godisar till det. Sen behöver man ju sån här XL candy också. Fick jag en medalj. Registrerar 50 Pokémon från Alola-regionen. Det var trevligt det. Vad är det här för en Pokémon? Solois heter den här. Eller Solois. Jag tror jag fan var det att Golden Rush på den här. En ultravål. Enhandskast. Oh, jag fick ett Great Throw. Det trodde jag inte. Får den här på första. Jajamensan. Nemas problem. Ja, det är en... Jag bara shiny checkar dem bara. Det shiny där. Och den här. Nej. Det blev ingen shiny nu. Ja, jag är tillbaka här som jag liksom började spela in den här videon idag. När jag blev level 41. För jag hittade inget mer roligt att fånga i Billos Park då. Så då kunde jag lika gärna lämna det stället för den här gången då. Och så går jag dit någon annan dag istället. För det blir ju nu när det är sånt här gött väder ute. Eller... när det liksom är det och inte regnar det, då blir det att jag går dit oftare. Så vi får se när jag går tillbaka till Billos Park igen nästa gång. Men är det liksom sånt här fint väder, då blir det att jag gör det om några dagar igen. Men nu ska jag bege mig hemåt igen, för klockan är snart 5:30. Och jag ska äta middag snart också. Så tack för idag!